Micke. Ja. Du ska spela Blitzcrank. Absolut. Vad ska jag spela? Ska jag köka Six kanske? Ska jag köka Gragas djungel? Ja. Jag vågar inte spela Gragas djungel. Ja, men sluta, det är ju normalt. Vad som kan hända? Ja, jag kommer ha skittråkigt för jag dör om och om igen. Ja, men vad fan gör det? Kom igen då. Ja, jag kör väl han då. Kom igen då. Varför tar jag Gragas? Vad är det? Vad är det ni får mig att göra egentligen? Vem fan spelar Gragas? Det finns ingen. Det är färre som kör fucking Six Gragas. Man ska köra Predator. Vad fan, vad är ens Predator? All this. Under aktiverar den så får du movement speed, ganska mycket movement speed. Aha. Hur aktiverar man då? På bootsen. Boots. Aha, boots. Så man kan uppgradera bootsen. De kommer aktivera eller uppgraderas automatiskt så att den får en liksom en aktiv. Okej. Okay. Vad börjar med för ability? W eller? Eller Q? Ja. Vad tror ni? W eller? Jag tror också det. Eller? Det är W healer. Ja, jo. W healer när man tar. Då borde jag ta W. Hör du backa nu? Nice. Ja, det har jag tagit W. IC 45 guld, nice, ja. Nice. Hur stark är TF för level 2? Det får vi se. Vad menar du? Jag är vrålstark. Inom 5 sekunder. Kör du TF? Gärna. Oj. Vad är guldkort? Sunda fel person. Ja, du kör. Holy shit, ja. Vad hans clearing är långsam. Alltså, det är helt otroligt. Åh, oh, fan, jag tror jag måste. Oj. Oj. Vad är det kort? Du gör fel. Så här ska man göra. Ja, jag kallar. Åh! Det är bara att vi inte fick någon. Jag ska se hur korkade de är. Okej, okay, det var de har inte korkade. Åh. Nej, men vad i? Skojade du? Jag har så lite där med min kassa, alltså. Fan, Morgana kommer. Är det här nya main boys, eller? Morgana kommer. Och dödas. Jag blir irriterande att det är. Oh. Morgana var topp. Hon är aldrig inne i botten. Ja, jag gick botside nyss. Var hon så snabb? Ja, där kommer hon. Nej, men vad i? What the fuck? Hon kan inte ha tagit den där kamp. Jag kommer, Mons. Du måste prata om du är så nära mig, Mons. Jag visste inte ens att du var här. Fan, vad tråkigt. Okej, titta där. Morgana kommer. Det är lugnt. Titta, hon kommer hoppa in med mig. Då tar vi henne fort. Eller Ash. Tänk också. Skoja. Nej, men jag klickade på henne! Va? Jag klickade på henne, vad fan är det här för dynga? Bräng på dig! Jag tar färdan. Åh oh, nej, okej, vi är då. Ah, okej, okay, nice. Ja, nu är det de på röd, så tar de så de draken nu, det är kört. Okej, okay, hur missade du den playen? Vad är det då? Pardon? Draken? Jag var sist! Vad är Ash var det? Jag var sist! Åh nej, jag är död! Oj. Skada den! Jag hatar att folk bara, ah men nu har den ungefär 400 HP, eller 480, så då skadar vi inte mer. Och så, min smite är typ 420, så jag måste ha en till basic. Nej, Dorben.
Jo, jag får panik varje gång det händer. Nej, nej. Du kan ändå bara allt är möjligt. Allt är, så länge man tror så är allt möjligt. Just do it. Just do it, man. Det var en klok man från Dalarna som sa ingenting är omöjligt. Exakt, det är fan sant alltså. Ja, men det. Hon har fått. Nej, inte den skiten. Fast den i Minecraft är bra. Åh oh, ja. Den är ju sämre. Jag gillar speciellt programledaren i det programmet. Ja, han är riktigt trevlig faktiskt. Ja. Han är ganska snygg. Eller, nej, det vet jag inte. Nej, det... Varför du trepar över där, André? Det var tufft. Jag tror att jag inte hoppade in där då. Jag fick en assist alltihopa, det är väl alltid värt det. Jag vill tillbaka på botlane igen. Tjena. Tjena. Jag har väl inte missat någonting. Ja. Vi ska få en kill snart, Anna. Om... Eller jag har ingen banor så får vi veta. Jag kommer bort, Ja, okej, ni tar dem utan mig. Amen. Okej. Nej, det gör ni inte. Jag kommer, Jocke! Jag har ingen lantern. Ja. Vänta, loppet tar den här. Loppet skada, Ta den! Eller att jag menar, låt mig ta... Ja. Ja. Okej, det här är stället. Vet du vad, vi tar faktiskt båda. Nej, jag försvann precis! Okej. Okay. Fan, Gragas är min nya main alltså. Du ser, jag har aldrig nya main. Åh, nej, jag är död. Du är död, nej, de är död. Whoops. Nej, men. Åh, ja. Nej! Jag trodde hon la ulten! innan. Okej. Evan, jag är beredd. För vad? Play. Jag skulle vilja gå topp och ta red och sen ganka, men nah, fuck it, dude. Jag tror jag ska köra barnens jävla livestream-bild. Okej, jag ska bara. Du vill sköta det där själva. Menar du? Nej, nej, nej! Okej. Okay. Nu går vi så här och sen rakt fram. Så, ja. Oh, nej. Nej, nah, men du ser. Måste, varför går du AFK varje game alltså? Liksom... Ett ord, Nya Zeeland. Det är så jävla tråkigt det där. Och så gör de såna där dumma saker. Äsch, lyckas inte med elden. Gör man det då händer detta. Är ni redo, boys? Jajamän. Allt är redo. Let's go! Vad gör jag? Nej. Jag kan inte, jag tryckte... Ja, men boy! Nej, jag sover! jag gjorde ingenting i den där fighten. Jag sprang in med min E och sen tryckte jag inte på någon annan knapp. Jo. Ja. Nej! Red card, det säger yellow card. Vad har han den pulan? Green card. Okej, vilken Jocke kan spela själv utan dig. Ja. Oj! Damn. Där kommer det komma någon. Så vill att man henne får gå, så hugger man... Okej, okay. Ja, är det man... Wee!
Jag bara ultade för att jag kunde alltså. Vad hände där? Baron? Jajamän. Ron? Förbjuden frukt. Ja, okej. Okay. Yes. Easy. Det inget bra game. Alltså okej. Ska du köra till mot honom? Jag fick S på Gragas. Alltså.